2260 eller 5120 matte 2b civux. Ska vi läsa dessa då? Vi säger att vi börjar med a. Vi låter t till exempel är lika med x upphöjt till 2. Varför x upphöjt till 2? Därför att i x upphöjt till 4 det finns som heter x upphöjt till 2 upphöjt till 2. Och jag vill inte hantera x upphöjt till 4, jag vill hantera x upphöjt till 2. Så har vi t upphöjt till 2 minus 60 plus 5. Men jag kan ta bort det redan. Det finns faktorisering som jag ser redan direkt här. Att man kan göra 5 och 1 direkt, vet jag är svaret. Negativ 5 och negativ 1 är svaret redan där, ser jag direkt. Vill ni lära den så jag gör här och sen på andra sidan gör jag med kvadratkomplettering eller PQ-formel vad det än var. Här, den här har vi negativ 5 och negativ 1 egentligen därför att vi har positiv 5. Varför vill jag ha negativ? Därför att jag har negativ 6 där. Negativ 6. Alltså när jag adderar negativ 5 och negativ 1, det blir negativ 6. Så har jag här nu, jag har de två faktor redan. T minus 1 är lika med 0. Då är det redan klart. Alltså t minus 5 är lika med 0. Och den andra t minus 1 är lika med 0. Så alltså t1 är lika med 5 och t2 är lika med, vad heter den nu då? Så att om jag har t som är 5 är lika med x upphöjt till 2. Då betyder att jag har, tar jag roten ur till båda. Så har jag positiv, negativ, roten ur 5. Alltså min x. Den andra x upphöjt till 2 är lika med 1. Så har jag roten ur till båda. Så har jag x positiv, negativ 1. Så har jag här egentligen x av 1 är lika med. Positiv 5, alltså roten ur 5, x av 2, roten ur negativ 5, negativ roten ur 5, x av 3 är lika med positiv 1 och x av 4 är lika med negativ 1. Jo, då tar vi, om ni har inte förstått den, så tar vi t upphöjt till 2 minus 60 plus 5 är lika med 0. T är lika med vår P är lika med negativ 6 och Q är 5. Så har vi T är av negativ 6 dividerar med 2 plus minus roten ur negativ 6 dividerar med 2 upphöjt till 2 minus 5. Så har vi T är lika med 3 plus minus roten ur 9 minus 5 är det roten ur 4. Så har vi t är lika med 3 plus minus 2. Alltså t1 som vi har här nu är 5. Och t2 är lika med 1. Som vi har fått här och här. Exakt samma. Även kvadratkomplettering kan jag använda. Men faktorisering är jättebra att använda också när det gäller. Jo, det var den som jag har tänkt på. Ja.